Ja, jag heter Christian Herlin och jag är alltså barnbarn till Enoch Thulin. Och vi blev inte så många barnbarn till honom därför att det som hände då precis för 100 år sedan ur familjens perspektiv var att min mormor som var 25 år satt med min mor i barnvagnen. Hon var ungefär lika gammal som min dotter Lin. Hon var 11 månader gammal och såg Thulin flyga och såg ju då på något sätt hur han störtade. Och det finns ju många berättelser om det flygtekniska. Just berättelsen från familjeperspektivet, den har vi egentligen inte diskuterat så mycket. Men som alla vet så, eller många vet, så störtade han ju på ett olika sätt och slog i så kallade stapelbädd. Vad är stapelbädd för någonting egentligen? Det görs ju, den byggs i båtarna. De byggs på torra land där och han slog i där och omkom ju omedelbart. Jag har pratat med ett ögonvittne till denna händelse fast det är så stor tidsskillnad mellan mig och den här några år sedan. Och det var dåvarande statsläkaren, han hette Carl-Gustaf Tropé i Landskrona, som berättade han som barn, och han var född 1909, blev årsida vittne till olyckan och till resten av densamma, det vill säga till livskrig. Min mormor hade i sitt hem, det var lite av ett, vad ska man säga, nästan som ett litet mausoleum, eller det var ett museum över Thulin. Hon hade samlat alla hans saker där. Och bland annat så fanns det en portmonnä med några mynt som hon då beskriver. Hur de här mynten förklarar hur de såg ut och varför de gjorde det. Och det var ju, det är faktiskt flera mynt, men det mest iögonfallande är detta myntet. Här en tvåkrona, en dansk tvåkrona som ser ut på det här viset, och hon berättade då att det var en av de saker han hade på sig när han störtade helt enkelt, och det blev en fruktansvärd impact när han slog ner på Landskrona hamn. Så att den finns här. Jag har funderat lite grann på varför hade han en dansk tvåkrona med sig. Fanns det någon speciell tanke bakom det? Var det så att han var som flygare förtänksam och funderade över olika eventuella landningsplatser eller inte? Det vet jag inte. Jag har ingen svar. Jag är väldigt tacksam över att vi har fått inbjudan att komma hit och delta i inbjudningen av den här väldigt intressanta utställningen. Och jag vill rikta mitt tack till Lars Olefelt och Ulf Johansson och Björn Svedfelt som har så vänligt upplåtit sina lokaler. Jag är oerhört imponerad över detta museum dessutom. Jag har ju varit på Aerospace Museum i USA. Det är ju världens största, mest besökta museum. Jag tycker att de har inte så mycket att komma med. Med dessa ord förklarar jag utställningen invigd.